är vi i Hartwall Arena i Helsingfors. Det är Jokerits hemmaarena och vi ska spela in en reklamfilm för Tegera arbetshandskar. Första tagningen är alltid segt att komma igång. Svårt också när man inte pratar finska. Kiitos! Nu håller vi på att rigga ordning för att ta bilden, en close-up på handsken när vår Elementa skådespelare ska ta klubban från ismaskinen. Vi har ismästaren och då är det den riktiga ismästaren som sköter isen här i Hartwall Arena. That's great. Thank you. Helppoa kun on homma hanskassa. Käsien suojaamisen mestari. Tegera by Ejendals.